Ni ska få möta ytterligare en person som sitter här bredvid och har lyssnat. Linus Söderström, välkommen hit. Tack så mycket. Utsett till världens bästa målvakt, juniormålvakt. Det är fantastiskt. Ja, grymt kul. Ja. Men du, väldigt tidigt så fick du reda på att du inte var som andra. Kan man säga så? Alltså jag var ju väldigt ung när jag var och fick diagnosen att jag hade Asperger och ADHD, så jag minns inte så mycket från den tiden, utan jag var ju så ung så jag la ingen vikt i det, utan jag levde bara på som vanligt. Liksom. Mm. När du lyssnar på den här berättelsen, Lamans berättelse, vad känner du igen? Extremt mycket, ja. Framförallt det som jag tyckte är, jag kan lägga betoning i min historia, var just missförstånden, alltså yngre ålder i skolan, just där med att det kändes som att allting jag sa missförstod folk, och jag missförstod folk hela tiden. Kan du ta något exempel på vad? Nej, alltså det här var ju rätt länge sedan i skolan och så, men i vanliga sociala sammanhang, till exempel skolan. Mm. Och det slutade väl med liksom att till slut när det händer många gånger över tid, att man blir passiv, man blir lite blyg, och till slut så drar man sig tillbaka. Mm-hmm. Man vill inte göra fel eller bli missförstådd. Ja, precis. Framförallt för min del var det att ett tag vart jag mobbad för det här, och då blir det slut att då ser man inte så mycket, och till slut så blir man hemmasittare till och med. Man vill inte ens gå ut. Var det så för dig också? Ja, alltså jag satt ju inte hemma i flera år, utan jag tror väl att det har ju varit upp och ner under hela min resa. Men jag tror att det tuffaste för mig var väl att jag gick på en specialskola från 4:an till 9:an, där det var, slutade väldigt bra för mig. Och sen när jag skulle till gymnasiet så var det ett nytt klimat att anpassa sig till. Och just när jag skulle ta mig ur min säkra zon ur den här skolan och börja vanligt idrottsgymnasium igen, så var det väl att det var mycket missförstånd och jag trivdes inte. Så det slutade där, så var jag hemma första hösten där 2012 i 2 månader och sånt. Gick inte på hockey eller skola, utan bara var liksom bitter. Utan var hemma och försökte göra saker som jag tyckte var kul istället. Mm. Hur mådde du då? Det var tufft. Ledsen, berättade du? Ja, men det var mer att jag var så himla less och nedstämd, så liksom att var hemma, alltså ärligt talat, var hemma då och liksom sitta och spela tv-spel och vara med min familj i lugn och ro. Det var liksom det som den jag tyckte var kul då. Och det känns som att jag kom bort från all stress och alla missförstånd. Och mina föräldrar, precis som i det här fallet, har alltid känt mig så bra och vet hur jag fungerar, framförallt då. Så där, det var ju min säkra zon liksom. Jag skulle vilja backa tillbaka till den skolan som ändå blev en vändpunkt för dig. Mm. För det var ju, vad jag förstår, på många sätt en räddning. Mm. Kan du berätta vad den heter, skolan? Aspdammskolan. Och det är samma sak, när det var bara några få som gick där. Mm. Och du hade fantastiska lärare, om jag har förstått det rätt. Helt otroliga lärare. Utan den skolan, den hjälpen jag fick där, så hade jag aldrig varit där jag är idag. Och framförallt så var det väl just att de... Alltså jag började där i 4:an. Jag kommer från 4:an till 6:an var jobbigast, för då var jag fortfarande väldigt stökig, och från när jag var liten nästan till lite kaxig. De fick hyfsa till mig lite. Men jag kommer ihåg att de fick mig till och med att tycka att skolan var kul. De fick mig att ta ansvar istället, förstod vad det innebär att vara i skolan och vad man gör där. Och kan du beskriva vad de gjorde? Nej, men när jag gick i 1:an och 3:an ute på Djurö skola där jag var uppväxt, så var det en vanlig klass. Det var 30 elever, en lärare. Och läraren hade ju inte tid för mig, förutom när de sa till skarpt att nu får du skärpa till dig. För du var stökig? Ja, precis. Jag hade ju bara ett ämne som var kul, och det var idrott och spela bandy. Mm. Det gjorde jag på under lektioner också, för det gick inte helt enkelt. Och när jag sen flyttade till Aspdammskolan i början av 4:an, så var det att det var ju anpassat specifikt för just individen, och om man behövde lite pauser och så. Men jag tror att när det var mindre klasser, då hade fler lärare som hade tid för dig, så liksom jag började förstå skolmaterialet mer då. Alltså det var ju inte bara att jag fick tid att spela bandy och liksom för mina behov, utan jag fick verkligen chansen att förstå vad man gjorde i skolan. Och mitt intresse gick bara spikrak uppåt, och det formade liksom en seriösare person av mig, som även kom in i hockeybiten också. Att då var det inte bara lek och hej och kul, utan det var liksom mer seriöst där. Om man nu tittar på hur du har utnyttjat din särbegåvning, nu har du en av de grejer som du är bra på, är att fokusera. Mm. Och du kan fokusera dygnet runt om inte någon
som stoppar dig, va? Vi har ju bilder här. Vi ska titta när du... det här är ju HV71 som vi ser. Det här var fokus, eller hur? Ja, hockey. Precis. Jo, men det där... Pucken, kanske. Ja, det där var ju SM-finalen 2017. Och det är väl det finaste hockeyminnet jag har. Ett av de finaste minnena i livet där. Det var ju extremt kul. Och framförallt att få vara i HV71 och Jönköping, som nog är, om inte den bästa, en av de bästa drivna klubbarna i hela Sverige, så var det helt fantastiskt. Mm. Och om man inte fokuserar på pucken där, så släpper man ju in. Så det där blev det verkligen. Du kunde använda det här fokuset. Och ja, Anders Hansen sa tidigare att väldigt bra på att fokusera på detaljer. Mm. Mm. Tänker man att det, ja, det är ju en jättebra egenskap i det här fallet. Ja, du, vi har en person med oss här. Nisse Landén, som är junior Kronornas målvaktstränare och var det 2015 och 2016. Och har jobbat med dig mycket. Mm. Hej, Nisse. Tjena. Hej. Ja, kan du berätta någonting hur det har varit att jobba ihop med Linus? Det har varit väldigt enkelt, måste jag säga. Vi hade tidigt ett möte tillsammans där vi satt och pratade igenom olika saker. Och efter det var det väldigt, väldigt lätt att förhålla sig till. Han kunde förhålla sig till mig och jag kunde förhålla mig till honom. Vad var speciellt som gjorde att det fungerade? Vi var nog väldigt tydliga med varann. Linus fick berätta om sig, han fick berätta om sina idoler och han fick berätta vad han tyckte var viktigt i målvaktsspelet och han tyckte det skulle funka kring matcher och träningar och sådär. Och jag fick berätta hur jag tyckte och så synkade vi kring det och beslutade om att då kör vi på den här linjen och sen var det aldrig några problem. Vad kände du till om Asperger innan du träffade Linus? Inte jättemycket. Jag hade jobbat i skolan på idrottsgymnasiet här i Motala i 10 år. Så jag hade ju kanske... Jag hade stött på det lite grann, men inte Asperger så, utan det var mer kanske lite ADHD och såna här grejer. Mm. Får jag bara fråga dig, Linus, vad har det betytt att ni ändå förstod varann så väl? Jättebra. Jag menar, junior-VM där och tiden med landslaget var ju bland det roligaste jag upplevt. Men jag menar, spela JVM och det var samtidigt en extremt stressad miljö såklart. Men att klicka på en gång med Nisse, målvaktstränaren som jag jobbade tajtast med, och vi förstod varandra så bra som personer, det underlättade väldigt mycket och var väldigt skönt. Tydlighet, säger han, är det viktigt? Ja, alltså det handlar inte bara om diagnos i det här fallet, utan det handlar om att när du spelar ett juniorvärldsmästerskap och det är ont om tid i förberedelserna inför du ska ut och prestera, att du är tydlig med planen och har tydliga direktiv på vad som måste göras för att utföra det så bra som möjligt på matcherna. Är det så att för dig är det viktigt att veta hela tiden vad som ska hända? Då blir det bättre? Både ja och nej. Alltså, nu när jag är så här gammal så jag kan förbereda mig själv. Liksom. Jag behöver ingen som säger till mig vad jag måste göra som när jag var 9 år. Liksom. Utan det, man får ta det egna ansvaret och förbereda sig själv på vad som kommer skall inför matcher. Och, framförallt i matcher och vara redo när pucken släpps. Mm. Nisse, är du kvar? Japp. Ja. Vad betyder det här? För det låter ju som att du ser individen hela tiden. Jag tror att det kommer ner på mig som ledare eller oss som ledare att verkligen, alltså alla individer har ju sina behov och att kunna analysera och lokalisera det och prata om det, det tror jag är nyckeln till allting. Och sen har jag, när jag är ute och jobbar, jag har 2 eller 3 individer att jobba med och jag kan förstå att det är en skolmiljö där man kanske har 30 elever att det kan bli jobbigt, men då får man öka resurserna istället. Tack för att du var med. Jag ska fråga dig, Linus. Vad skulle du kunna säga till Laban som är yngre än du? Du är 22-23 idag, va? 22. 22. Ja, vad är det bästa rådet? Det bästa rådet är väl att familjen kommer alltid vara där för dig. Det är det absolut viktigaste och finaste du har. Och du ska aldrig någonsin låta någon stampa ner på dig. För du har en särbegåvning och du är mycket bättre än vad du tror. Och jag tror att det gäller bara liksom, det är tuffa dagar, det är tuffa perioder i livet.
som du måste kämpa igenom. Och ibland så måste du vara lite tuff och liksom visa lite vilja. Men som sagt, håll din familj nära som, och din pappa som hjälper dig mest av alla i hela världen, så kommer det bli bra. Och sen har ju lärare varit otroligt viktiga för dig, de som har varit bra. Absolut. Och det ser ut som, Laban, att du har hittat rätt där. Ja. Ja. Mm. Funderar du på någonting när du hör Linus? Nej, jag blir bara väldigt glad av att höra det. Du blir glad. Vad skulle du säga är din särbegåvning? Nu får du förklara. Ja. Är det någonting du är extra bra på? Ja, typ. Jag är ganska bra på engelska, som sagt. Mm, och gaming kanske? Ja. Mm. Det är det du är bra på, då ska du hålla fast vid det. Ja. Ja. Vad skulle du säga din särbegåvning? Vi såg ju det här med hur du är som målvakt, men hur skulle du uttrycka det? Alltså, med särbegåvning menar jag just det här att ADHD och Asperger är särbegåvningar. Mm. Och sen så har du intressen utöver det, utan det är mest för att, jag menar, tyvärr så är ju den sociala normen idag att folk tror att Asperger och ADHD är en sjukdom. Mm. Vilket är väldigt ointelligent. Alltså, det är liksom, jag menar, när man är yngre och så, man kan ha, eller äldre, det beror på individens behov. Så man kan ju ha koncentrationssvårigheter, man kan ha svårt i sociala samspelet, men ingen sjukdom. Jag menar, jag hade inte varit där idag om inte jag hade haft Aspergen som har gett mig så mycket intresse och talang för hockeyn, ADHD som gjort att jag haft så mycket energi i det. Utan jag tror utan det så hade jag inte varit här, och det blir ju, då blir de grejerna särbegåvning för mig. Jag menar att jag har liksom kunnat vara där jag är tack vare de egenskaperna. Och dina föräldrar har varit väldigt öppna med att det är det här som är dina särbegåvningar. Ja, precis. Och din diagnos. Hur känns det för dig som pappa? Jag vet ju det här att det går ju lyckas. Jag ser på Laban också, så åt en oerhörd förändring. Ja. Och jag är glad att han är på väg tillbaka. Jag tycker fortfarande är synd att det ska börja gå så långt att han tappar stora delar av sin barndom. Då. Men jag tror att vi är på rätt väg någonstans. Så ämnet lyfts mer och mer, vilket är oerhört viktigt. Och bra med förebilder. Absolut. Absolut. Och ni, vi ska fortsätta hela veckan och prata om det här viktiga ämnet. Tack för att ni kom och var med. Lycka till, tack. NHL. Ja. Nästa. Hoppas jag. Ja, och vad styr du, för du har skador som ska bli bra.